I den här uppgiften så ska jag räkna ökningen eller minskningen i procentenheter och i procent. När vi går från 5 till 3 Det är en minskning med två stycken procentenheter. Förändringen i procent. Då räknar jag ut andel. och Det är detsamma som förändring. genom ursprung. Och Förändringen Den är från 5 till 3. Så Den är 2 och ursprungsvärdet är 5. Fem. 2 femtedelar, vad är det? En femtedel det är 0,2 eller 20 procent. Så två femtedelar det är detsamma som 0,4. Eller 40% Så man kan gärna lära sig att en femtedel att det är 0,2 i decimalform och att en femtedel om man har en hel tårta som är 100% och delar den i fem delar så är varje del 20% procent. Så här då så går det från 53, alltså en minskning med 40%